Lanzo, la trubba? Io non sono mi figlio del mio papà. Jag prövar att stå på sig. Nej, den bara sitta Henrik. Bara sitta du Henrik. Jag filmar. Jag filmar. Jag står i en ringa. Det går fan med mig. Jag säger det när du kommer. Det är kul. Oj, det är sånn det ser ut på toppen av Lego. Jag kan se hotellet vårt. Det är ett tåg, ja. Vi står i en sån flygreie. Mamma, vi ska göra ett tåg. Och där är brandstationen. Vi ska göra det tåget. Vi er på Mamma, ja. Det där är ett hotell. Hvis vi, ja, ja. Bara lov mig att vi, när vi går in där, så är det inte hotell! Nej, det ska vi gå in där. Oj, jag ser någon som sover. Men själva hotellet är kämpestor. Ja, det där över. Och så den är... Den bygningen här, også den lydbygningen der bag. Det er også hotell. Det er glad for at vi gikk på den tiden som vi gikk på. Ellers hadde vi sittet fast i den store...